Har ni varit med om att ni glömmer saker som ni tycker att ni borde veta? För många gånger. För många gånger, ja. Och det är ganska intressant, för ofta så försöker man, för att komma ihåg saker så skapar man lätt mönster som man alltid gör för att lyckas komma ihåg saker. Vi ska försöka mässa lite grann med din förmåga och göra det. Jag kommer att försöka manipulera ditt minne. Okay. Och ta en bit av någonting som du faktiskt verkligen borde veta. Plocka bort det och stoppa in någonting annat istället. Okej, okay. Det är det du ska göra. Det är det jag ska försöka göra. Har du din telefon på dig? Ja. Har du, jag behöver inte ta upp den just nu. Har du en låskod till den? Ja. Som du kan i huvudet? Ja. Gör så här. Ta lappen. Och så tar du pennan. Och stort nu, Maria. Utan att jag och Maria ser nu. Så vill jag att du skriver ner din låskod på den. På lappen. Din låskod ska du nu skriva ner på lappen. Ola. Precis. Okay. Så vänder du den om. Neråt i handen som vi inte ser. Och så signerar du baksidan. Mm. Ola Forsmed. Jag skrev så fult. Så skakig. Du skrev så fult. Om du håller den så länge, va? Ja, just nu. Issa, nu vill jag att du slappnar av. Axelbrett mellan fötterna, händerna längs med sidorna. Jag vill att du tittar på mig i ögonen. Slappna av, händerna längs sidorna, precis. Och så föreställer du dig att du precis har sprungit ett maratonlopp. Du är helt slut. Huvudet är totalt blankt. Du har bara en sak i huvudet. Andas, andas. Andas. Du har sprungit det här maratonloppet för första gången. Första gången. Du tittar ner på din högra hand. Och du ser att fingrarna rör sig. Men du känner inte dem. Koncentrera dig på handen. Och sakta återkommer känslan till vart och ett av fingrarna. Det som är lite speciellt nu, att den här första gången som du sprang ditt maratonlopp, så vann du. Du kom först. Högst upp på prispallen står du. Och nu är du äntligen i mål. Ola, vad är din låskod på telefonen? 1511. 1511. Ja. Är du säker? Ja. Helt säker? Ja. Ta fram din telefon. Testa. Det är det. Ola, kommer du ihåg att du för en minut sen skrev ner låskoden? Ja. Signerade baksidan? Ja. Maria håller den lappen. Ta och kolla. Vad står det? Alltså, testa. Testa. 78,90. Vänta, vad var det? 78. Skämtar du? Och jag tycker det är så otäckt. Det är fan med otäckt. Du skojar med mig. Ja. Ta fram din telefon. Så vill du att du slår den låskoden. Det här måste stämma. Va? Testa igen. Du är 100% säker. Det är din låskod. Ja. Va? 1570. Nej! Jag går hem! Det kan du inte göra. Kommer du ihåg att du skrev... Jag är favokod. Kommer du ihåg att du skrev ner din låskod bara för en minut sen du signerade baksidan på den? På en... Ja, men alltså det här går ju inte. För jag, det jag har... Ta och titta. Det här är din kod. Va? Nej. Testa. Va
Fast det där går inte. Det där går, alltså det är helt sjukt. För vet du vad jag såg och tänkte när jag såg dig? Jag tänkte så här, ja, det var nästan med ett hånflin som jag står och bara, okej, men det här kommer aldrig funka. Det går inte. Jag skämdes för din skull för att jag visste att han kommer inte klara det här. Det går inte, för det är min kod. Vilken år? 8-5. 8-5. Fast det är inte min fel kod. Nej, men jag brister nu. Shit, vad sjukt. Du tror verkligen det. 16-05 funkar. Jag har aldrig haft 16-05, tror jag. Jag är helt dum i huvudet. Den här måste jag ha, annars kommer jag aldrig komma ihåg. Jag kan inte komma på det här 78-90 aldrig talas om. Nej, men det är inte klokt. Vad heter din fru?